Den är ju fantastisk. Den är ju liksom... Den är ju liksom helt... Den är så, har sån ande, så spirit i sig. Och ja, det här är liksom det bästa köpet jag har gjort. Och så då har blivit... Och det är ganska många syntsidor och sånt som har skrivit om ASGs utrustning och sånt. Och då har nämnts den här. Så tyvärr har det gjort att jag själv har bidragit till att skapa en prisuppgång. Så nu har jag inte råd att köpa den. Hej, jag heter Fredrik Strage och jag är samlare. Jag är också syntare. Det är i alla fall den subkultur som står mig närmast. Men trots att jag har lyssnat väldigt mycket på synt så har jag inga egna syntar. Bara de här som mina barn brukade leka med när de var små. Den här lilla har ett så diskant sound att den låter som abstrakt experimentell elektronika. Vi ska titta på betydligt mer avancerade och betydligt dyrare syntar i det här avsnittet av Saker och ting. Programmet om att investera i popkultur. Ni minns kanske att jag för några avsnitt sedan åkte till Gitarrmuseet i Umeå och tittade på deras sällsynta elgitarrer. Deras värde hade ökat med hundratals % på några decennier. Men hur är det egentligen med syntar? Kan man betrakta dem som en investering? Borde jag hålla väldigt hårt i de här? Följ med mig på en elektronisk resa till syntens centrum. Nu är jag i Bromma i västra Stockholm. Här är en fabrikslokal alldeles intill Bromma flygplats förvarar en av Sveriges främsta syntmusiker sina instrument. Han heter Peter Fristedt och han är mest känd från bandet Agent Sidegrinder som i 20 års tid har gjort elektroniskt sprakande postpunk. Peter Fristedt har turnerat över hela världen. Han har startat skivbolaget Lobotom Records och han är känd för att renovera urgamla rullbandspelare som han använder som en sorts primitiva samplers. Jag har lyssnat på Agent Sidegrinder i många år så det ska bli väldigt intressant att titta på alla Peter Fristedts musikmaskiner. Han har också lovat att bjuda hit en annan syntsamlande syntare. Hej Peter! Hallå, här jobbar du! Absolut! Oj, får jag komma in? Yes, välkommen, wow. Välkommen! Välkommen! Tack! Det är alltså här Agent Sidegrinder repar och... Ja, det här är vår värld. Och har varit det i 20 års tid. Och brukar ni ta de här och slå på scen? Precis, vi fick den av Kite faktiskt. Har Kite haft de här? Ja, de hade den och spelade på Debaser. Sen har den hängt här. Men gud, har du en Speak and Spell? Ja, absolut. Den, tyvärr är batterierna i slut på den. Det är en sån här som Depeche Mode döpte sin första skiva efter. Ja, precis. Och jag köpte den någon gång tidigt 2000 eller 2010 kanske. Sånt där. Vi hade den på hardware-skivan på några partier där. Och den här hjälper barn att stava rätt? Ja, man kan ju också... den läser ju upp ord också. Och vad är det här för märklig walkie-talkie? Den där har varit med för vår absolut första tid. Den här är nog mer så bara som museet här. Men det där var en hittade i Vällingby för... Herregud, alltså nu snackar vi 30 år sedan och den är en butangasmätare från gruvindustrin. Och vad är det här för trä? Det är ett stativ till en lagrarbandspelare jag byggde för att kunna använda live för att kunna spela fler bandloopar samtidigt. Men den har aldrig använts med live. Så att den... Men rullbandspelare har blivit lite ditt signum. Ja, hur många sådana har du? Jag har totalt 7 stycken nagelbandspelare och de 2 den återvärda stereomodellen av den. Och
Och de har min hemmastudio och så. Och sen, jag har mycket bandspelare. Jag har en bandspelarstudio hemma helt enkelt. Vad är Nagra för märke? Det är ju ett schweiziskt märke. Och de är fortfarande aktiva inom ljudindustrin och så. Och de var ju liksom det. De var den första som gjorde eller faktiskt den andra som gjorde en portabel ljudinspelare för filmindustrin. Och företaget heter Nagra Kudelski. Och den blev ju branschstandard. Så att Nagra blev liksom en standard för filmindustrin. Jag har alltid gillat hur du tar på dig vita silkeshandskar just det. På scen. Har jag den här? Det är något lite Michael Jackson-aktigt över det där. Ja, men det är något spännande, tycker jag. Det är för att kunna hålla tejpen då, liksom, så att den går runt och runt. Jag vet, det är också ett uttryck att man tar på sig, man hanterar något med silkeshandskar. Ja. Att man är varsam om någonting. Men när du tar på dig dem, då innebär det alltid att nu kommer det bli totalt superoväsen. Ja, fast så mycket oväsen blir det inte längre. Utan det kanske är mer lite så här boom, boom. Och ett litet ljud. Oj, där har ni de här märkliga orangea megafonerna. Ja, just det. Som er sångare Emanuel Åström använder på scenen ibland. Precis. Det. Test. Men den Bromma. Stockholm, Arlanda. Och varifrån kommer de här? Det är lite oklart, det är ett mysterium. När man har liksom bildsökt på den här så har ju framstått att men det kommer från Schweiz. Att den är från, vi tänkte att det var från bergsräddnings. Men nu är det ett svenskt företag visar som, och jag tror att någon har missblandat ihop Sverige och Schweiz någon gång. Det ser ut som något skolpoliser i orangea poncho skulle använda för att skingra folkmassor. Om de jobbade med våldsamma demonstrationer, då skulle en skolpolis kunna ha en sån här. För det är exakt samma orangea nyans som det var på skolpoliserna. Ja, det är ju så mycket så jag jobbar, att jag liksom hittar saker som jag tycker är intressanta. Liksom, jag har alltid varit så. Liksom. Vi kan ju titta på ett skräckexempel vad gäller prisutveckling, värdeutveckling. Pianon och orglar. Långt före jag var liten så fanns det en orgel i varje skolrum i hela Sverige, åtminstone i varje skola. Men ofta i varje skolrum. Och piano var ju också väldigt vanligt förekommande. De är idag värda 0 och intet. De anses som någonting jobbigt som man måste be en flyttfirma få bort. Om det inte är en liten orgel, men ofta så var de också stora och tunga. Så de har tappat i värde totalt. Om det inte är något väldigt känt märke, Steinway eller vad det nu kan vara. Syntmakt, hårdrockslakt. Jag heter Roja, jag är soloartist, producent och tonsättare. Jag jobbar främst med analog-syntar nu för tiden och mycket mjukvara också, men främst med analog-syntar. Och jag jobbar mycket med elektronisk musik och även elektroakustisk musik. Hallå, välkommen in! Tack! Hej Roja! Hej Fredrik! Hej, vad kul att ses! Hej, detsamma! Och du har med dig syntar! Ja, det har jag! För du samlar också på syntar, precis som jag. Peter gör. Ja. Vad spännande! Jag har min buckla med mig och lite små syntar som jag har samlat. En buckla, vad är det för någonting? Det är en bärbar modulär synth som kommer från typ 70-talet som jag har fastnat för. Och jag har en bärbar version av den, men den kommer som ett stort system vanligtvis. Vad menas med en modular synt? Det är en synth som man kan bygga ljud istället för en vanlig synth som man brukar se med klaviatur som man kan ställa in presets. Så man kan ändra typ alla olika parametrar och hur ljudet går genom olika filter och sånt. Så man har lite mer kontroll. Det här är inte den bästa väska för det här instrumentet. Men det gör så att jag kan bära det ganska lätt. Så här har vi. Det här är en ny version av ett gammalt instrument, Buchla Music Easel. Den gamla versionen hade också en liten klaviatur, fast inte en vanlig utan någon touch sensitive. Och den här ser ni att jag har mina sladd
inkopplad för att jag har spelat lite live med den. Ja. Och Buchla är döpt efter en uppfinnare som heter Dan Buchla. Dan Buchla. Ja, och hans tänke med det här instrumentet var att egentligen ska man inte veta någonting om syntar när man använder det här. Så att man ska kunna använda de färger som man ser här och lite kunskap men inte så mycket och utforska så mycket som möjligt. Och det är den som just lockade mig till den, att det är lite mer man måste vara nyfiken som ett barn och leka fram ljudet istället för att man vet exakt vad som kommer hända, för att det är saker som händer som man inte har någon kontroll över. Och så den ursprungliga Buchla Music Easel, det var bara 20 ex som skapades. Oj. Och det finns faktiskt ett ex i Stockholm som jag har sett. Men jag har inte använt den, men den finns på Kungliga Musikhögskolan och det är jättefint. Den har lite ljusblå metallväska, jättefint. Vad kostar en sån om man vill ha ett av de 20 exen? Jag vågar inte säga. Jag vågar verkligen inte säga. Ja. Om du kan bara koppla den. Ja. Oj. Där. Oj, hoppsan. Vänta, där. Ja, om du har ett telekabel så ja. Bara en behövs. Behövs inte vara stereo. Kommer det göras någon stort ljud nu om jag... Ska vi se, den är neddragen. Okay. Så här har vi lite ljud. Nu är det lite reverb på här. Här är reverben som man kan... Det är fjärde reverb som finns här inne. Det är ganska fint. Men det finns inget klaviatur på den, utan bara kontroller. Är det medvetet Precis. för att... Det var så Dan Buchla tyckte inte om de vanliga klaviaturen. Han ville inte återskapa ett riktigt instrument utan han ville bygga någonting som var lite, alltså man ska utforska lite. Så han istället byggde någon touch-sensitive typ av klaviatur. Den säljs med just den här versionen säljs separat. Men de gamla Buchla Easels kom med den inbyggd. Men istället för klaviatur så har vi de här. 5 stycken sequencer. Och här kan man ändra till exempel... Du är uppväxt i Olympia i nordvästra USA, som man kanske mest förknippar med att Nirvana spelade väldigt mycket där. Och den här Riot Girl-vågen med band som Bikini Kill fanns där. Men man tänker inte så mycket på elektronisk musik. Hur kom du in på den? Så den som jag fick från Olympia var mest en DIY-känsla. Så elektronisk musik kom... Jag var en stor fan faktiskt av Front 242 när jag växte upp. Och det var just genom Front 242 att jag började, när jag först flyttade till Sverige det var 2010. Jag började lyssna tillbaks till min gamla musik och började lyssna till lite mer Front 242 och The Orb och andra grejer. Och så hade jag kollegor som lyssnade på mycket synth och då fick jag upptäcka DAF, vilket var en stor grej för mig för att jag fastnade för dem väldigt lätt. Och sen min DIY-tänke var mer, hur svårt kan det vara att skapa det här? Jag kan inte dra mig till minnes att jag har sett syntar till salu på auktioner eller antikmarknader. Däremot så ser jag ganska sällan gamla datorer och spelutrustningar och sånt. Men syntar kommer jag inte ihåg att jag har sett. Så det kommer också garanterat. Och jag vet att det finns samlare av dem. Men hur har värdeutvecklingen varit på antika syntar? Den där till exempel, vad gav du för den när du köpte den? Det här är en så här fantastisk historia med det här. Jag tror det var 97. Och jag höll ju på... man drömde om syntar och jag hade ett syntband och så hade jag gjort jag höll på fotografi och så hade jag gjort ett fotojobb åt Biblioteksgatans butiksförening och fick 2000
eller jag fick 3000 kronor i ersättning för det. Och det var ju så här, yes, 3000 kronor. Och sen så såg jag, det var verkligen så. Jag passerade på Upplandsgatan butiken Vigedals Värld och då stod den här i skyltfönstret där. Och jag bara så här, wow. Och så gick jag in och lyssnade på den. Och han ville ha 2900 för den. Och jag bara så här, jag köper den. Det var samma vecka. och det är en fantastisk maskin. Och vi har använt den. Sen, ja. Det var ju 97 köpte jag den då. Och sen användes inte så mycket under ett antal år. Och sen när vi startade ASG då. Hur mycket är den värd nu? Men jag har svårt att säga exakt pris. Alltså, det är också svårt att sätta priser och säga liksom att men det här är värd så. Det är många. Det var en köpare ville betala. Men jag kanske tänker liksom 20 000 borde väl, kan man tycka är rimligt för en synt från 78 som funkar och är tillfixad och så. Har intresset för vintage-syntar ökat sedan ni började spela? Jag skulle absolut säga att det har blivit en helt ny rörelse och det här är rätt kul. När jag började intressera mig för syntar, jag gillade ju musik från 70-talet och jag liksom var inte så intresserad av hela det här liksom på 90-talet, allt slags samplers och sånt. Jag var liksom ganska helt utanför det liksom eller slut på 80-talet då kanske man ska säga. Men nu har det fullkomligt exploderat med hur många YouTubers som det finns hur mycket som helst. Så nu blir man nästan så här, det är väldigt mycket liksom att gräva, hitta liksom det gamla soundet och så liksom. Så att, och hur påverkar det priset på de gamla modellerna? Jag skulle säga så här att det finns en som heter en så här synt YouTuber som heter Heinbach. Heinbach. Han har ju sett det så lite roligt. För att när han har visat någonting då liksom skjuter de priserna i höjden. Och exempelvis hade han med en Nagra-bandspelare. Jag är med i ett sådant Nagra-forum på Facebook. Och helt plötsligt den dagen han hade pratat med Nagra, då liksom har väldigt in människor som har bara frågar liksom väldigt mycket som inte var man förstod att det är en person som aldrig ens reflekterat vad Nagra är för någonting. så det jag har liksom alla mina syntar jag äger har jag har aldrig liksom köpt något för jättemycket pengar utan allt har varit att jag har gått med någon form av känsla, jag är intresserad, jag har liksom sprungit på människor, äldre människor som har haft mycket saker liggande och jag har liksom lyckats varit såhär, gud vad fin, skulle inte jag kunna få köpa det här, och så man har blivit en bra affär som båda är nöjda med. Men vad är det som gör antika syntar så speciella? För man kan väl ändå återskapa det här ljudet med mjukvara i andra datorer? Vad är det som gör de faktiska maskinerna så spännande för er? Jag tror faktiskt inte man... Nu kommer jag få massa... jag tror... det är liksom, vi brukar ofta i bandet prata om andliga värden. Om liksom själen i ljudet, närvaron och och just det här rummet, alla de här förstärkarna vi har, de är ju en del av liksom skapa den här... Det känns som att ljudet är mycket mer, som du säger, levande, men alltså dynamiskt på ett sätt. Det går inte att göra med mjukvara. Man kan verkligen höra det. Till exempel med någon trummaskin. Man hör typ hela spektrumet i ljudet med en analog trummaskin om man jämför med mjukvara. Det går inte att återskapa mjukvara. Och sen tror jag också mycket är det här hur, ska man säga, användargränssnitt. Och hur har man en mjukvarusynt, då sätter man in en plugg i ljudkortet och ser ut som en liten högtalare så här. Men här är liksom, vi har ju liksom bara, vi har förstärkt allting och det är bara här är liksom
man drömmer ju drömmer bort sig till Antwerpen med en gång bara man hör det här ljudet. Det var så. Om det är något område som jag ser kommer så är det musikutrustning, videoutrustning, elektronisk utrustning från 70- och 80-talet kanske framförallt. Det ser jag blir vanligare och vanligare. Jag har fler och fler som kommer in till mig och frågar efter sådan utrustning. Typ Atari eller gamla syntar. Det har blivit vanligare och vanligare. Det existerar inte att någon frågade efter det för 10 år sedan. Idag så känner jag till flera kunder som är ute efter sånt. Och det gör ju att jag spanar mer efter det själv. Vad är det mesta du har betalat för en synt? Jag skulle säga den här bucklan, men jag fick inte betala hela på grund av att jag betalade ganska mycket jag fick STIM-stipendiet. Så det var mycket av priset gick till det här instrumentet. Så jag tror det kostar 30 000 kanske. Och det är ganska mycket ska jag säga. Men helt värt för mig känner jag att jag hade länge längtat efter just en buckla-synth. Så det var när pengarna kom, det var typ rakt från himlen. Jag läste en intervju med Martin Gore i Depeche Mode som berättade att när han slutade dricka alkohol så började han istället att köpa väldigt, väldigt dyra antika syntar på eBay. Och det här blev nästan som ett beroende för honom, man kunde inte sluta. Han bara budade ena synten efter den andra. Finns det en risk att man fastnar i ett syntberoende och måste köpa fler och fler syntar? Ja, men jag skulle säga kanske inte i mitt fall just syntar så, men just Nagra-relaterat och Nagra-bandspelare och sånt som är där, när det kommer till Nagra, det schweiziska bandspelarmärket, då är det liksom, det är lite som Riddarfalken från Malta. Det är liksom, när jag senast köpte den på Blocket, det var liksom så här, slet upp kartongen och tog upp det. Och det är att hålla en sån maskin, det här hantverket, liksom, jag har sett bilder från fabriken i Schweiz, de suttit i ett litet rum, 5 personer och svarvat och gjort de här. Det är en viss feeling i det liksom som man inte kan. Och där kan jag bli lite besatt. Så här. Kan du känna ett starkt ha-begär inför vissa syntar? Ja, men alltså med just modulärsyntar, för mig är det buckla, men det finns också Eurorack till exempel, som folk säger Eurocrack. För att man skapar något sätt, alltså man vill samla så många moduler som gör olika grejer som möjligt. Och om jag hade mer pengar så hade jag lätt skapat, istället för att ha en färdig byggd buckla, så skulle jag bygga en hel bucklasystem. Det är drömmen faktiskt. Vilken var din första synt tror jag? Jag tror det var en Arturia Mini Brute, så det var ganska ny synth. Men den hade lite klaviatur och det kändes väldigt, man kunde göra de vanliga syntgrejer med den. Men jag började inse efter jag köpte den att det var lite typ, jag vill ha något mer faktiskt. Jag vill ha något mer intressant ljud än bara det. Förr i tiden när de första syntarna kom så pratade många om att det var sterilt och kallt och robotmusik. Och nu står vi här omgivna av 50-60 år gamla syntar och pratar om att de har så mycket själ. Att de här instrumenten är besjälade och det finns ett varmt ljud. Är det inte fascinerande hur tiden gör att teknologi får en annan känsla? Får jag inflika en bara lite anekdot i det här? Jag gillar att hålla på och gräva i barndom och sådär, men jag kommer ihåg en fritidsledare när jag gick i 8:an och jag var så syntintresserad redan då. Och hon sa det bara, att du gillar musik som gör så att man bara trycker på en knapp på en dator. Det gör mig förbannad. Och det sa och jag tänkte på det så här. Ja. Och nu lever vi 2025 när man faktiskt kan trycka på en knapp och få en hel låt gjord av AI. Det går, för första gången i historien så går det faktiskt att få en låt. Men det är väl också ett redskap?
Ja, men jag tänker på den Brian Eno har någon citat att det är parafras just nu, men att den som låter fel med det instrumentet eller ljud kommer bli den som man ska längta efter i framtiden. Och det känns lite som den känslan att vi längtar efter det som gör allt de här gamla syntar lite intressant och inte helt 100. Så det är i defekterna som själen kommer? Ja, det kanske är det faktiskt. Jag vill ha en synt farsan, jag vill ha en synt när jag konfirmerar mig. Nej, ärligt talat så saknar jag nog både den tekniska och musikaliska kompetens som behövs för att hantera de där vackra gamla musikmaskinerna. Så jag föredrar nog att bara beundra dem på avstånd. Och du kan beundra mig i nästa avsnitt av Saker och ting som släpps om 2 veckor. I det träffar jag en ny samlare och hittar nya sätt att investera i popkultur.